Fredrik Niklasson, välkommen till Sunne Media. Tack så mycket. Du är domare och var huvuddomare i kvällens match, All-Star Game. Stämmer. Hur kändes det att bli tillfrågad om ett sådant uppdrag? Fantastiskt kul. Det var ingen tvekan för min del. Jättekul. Du har ju tidigare förflutet i Sunne. Och du har ju blivit skolad domare i den här föreningen. Kan du berätta lite om det? Det stämmer. Jag började som föreningsdomare säsongen 95-96. Och då var det Stefan Martinsson här som jag dömde mig idag, som hörde min kurs. Dömde 4-5 säsonger i föreningen innan jag gick vidare på distriktet. Så det började min domarkarriär. Det är snart 20 år sedan. Och idag? Och idag är jag regionsdomare, så jag dömer Region Väst. Hoppar även in och dömer Division 1, superelit. Jag är även DIF-ansvarig, Värmlands Hockeyförbund. Och även förbundsinstruktör. Jag har alltså licens och utbildar domare i hela Sverige på distriktsnivå. Så det är full fart. Det är ganska tunga uppdrag. Ja, men jag tycker det ger mycket, speciellt att utbilda yngre domare som vill någonting med det här, så tycker jag det är väldigt givande. Och i kvällens match, att vara domare under en sån typ av match, hur upplevde du själva matchen som domare? Ja, det var jättekul med så mycket publik och se många stjärnor, liksom legender inom Sonico som jag uppväxt med, som jag har sett själv när jag var liten grabb och tittade på. Men det är det som var mest speciellt som jag tyckte var att se Hannes Berg kliva in på isen igen efter allt jobbiga de har varit med om med cancer och så. Så det kändes när han fick applåder. Det var stort. Jag ska kanske säga det för tittarna att Hannes Berg, han spelade ju så sent som förra säsongen i Sunne i Division 2. Sen drabbades han tyvärr av cancer och har genomgått en väldigt tung behandling för det då, och det är ju naturligtvis helt fantastiskt att han har kunnat göra en comeback efter så kort tid då. Och så satt. Ja, men om man tittar på domarinsatserna överlag då, och det, men det är ju många som skäller på domarna när det liksom går dåligt eller när liksom besluten går emot den, men det är sällan de skäller på att domarna har gjort fel när besluten är med den så att säga. Precis. Hur upplever liksom att klimatet har blivit inom domarkåren? Alltså, det är ju mycket, alltså det blir ju hårdare klimat för varje år som går, men det är ju samtidigt en del av våran vardag att för att vara domare så krävs att kunna ta kritik på rätt sätt, att vissa saker får ju gå in här och ut där liksom. Det gäller att inte ta det personligt, utan vara trygg i sig själv. Alltså, klarar man kurser och kan regelboken, alltså, då är man trygg på isen. Och det är lättare att ta beslut och ta emot lite själv då, när man har koll på läget, kan jag tycka. Vad är det värsta en domare kan åka ut för? Det värsta är då att få pucken i ansiktet, är väl ingen hit, men alltså, fel domslut det händer på alla nivåer, men jag menar, spelarna gör ju också fel pass. Men det är bara att bita ihop liksom och ha rätt inställning. Kommer du att se det döma någon mer i Sunne frampå i nästa framtiden? Ja, jag ska faktiskt hit. Det är Lilla DM här i början på januari, så det är väl inte alls länge till dess. Sen får vi se om det blir något alterian och så. De har inte satt de matcherna för vår del än. Men det är inte möjligt. Jag kommer gärna tillbaka. Vi hälsar dig mer än välkomna tillbaka. Tack så mycket. Tack för intervjun.